Med mig nu har jag Riksteatern och den kvartett som har fått i uppdrag att leda statsbegravningen av Old Chico. Hörrni, hur känns det? Alltså framförallt sorgligt. Men också ja, men som en stor ära att få det här, liksom, den här uppgiften att leda den här statsbegravningen. Ja, jag är också fascinerad över allt detta engagemang för ett enskilt träd. Och nu ska ni alltså ut på en statligt finansierad turnerande begravning. Hela Sverige ska sörja. Och hur kommer begravningen att gå till? Hur begraver man ett träd?